till ATEA 10. Och vi ska köra skrivs på mattan 2016 eller 2016. Och med, det är den som filmar heter Danish. Och här är Edvin. Ja, de ska köra skrivs på matta. Vi ser 2016, för jag hade en annan kanal 2015, mina andra vänner. Då körde vi också skrivs på matta. Och det heter... DDR Make It, och ni kan kolla på vårt gamla VM Krona eller något sånt. Så de här ska köra och jag ska filma. Jag ska filma de här som de kör. Och ja. Hej, det är jag som är Danish och då ska vi börja då. Då ska köra Stensa på sig, vem ska börja? Okej, kör då. Stensa på sig. Det som förlorar. Jag var! Nej, till tre. Till tre faktiskt, till tre. Det som, vem som förlorar börjar. Ja. Stensa på sig. Två till mig. Stensax påse. Jag vann. Okej, då vinner, då vet jag, börjar Edvin. Så, vi hörs, vänta. Nu ska jag volt. Oj, det blir... Oh! Den som vinner är... Edvin! 1-0. Så då fortsätter vi, rond 1. Vi ska köra rond 3. Så... Rond 2 menar du? Nej, till rond 3. Nu är det tur igen, rond 2. Ja, det var bra landning, lite snett. Det här var jättesvårt. Det var lite svårt. Dennis gjorde faktiskt rak och jättesnygg. Och han brukar inte kunna göra såna här grejer. Och den här killen, han gjorde bra. Men han böjde sig inte jättemycket. Och han gjorde inte rakt. Och jag tycker att jag ska vinna. Eller om ni tycker att jag säger konstigt, skriv i kommentaren. Så jag tycker Dennis vinner. Han. Och ni får tycka, jag tycker kanske, ni kanske tycker, oj Robert, du är dålig domare. Men skriv i kommentaren vem tycker ni vinner. Han borde, ibland kan inte den sina grejer. Alltså, han är inte lika bra som Edvin. Så skriv i kommentaren då. Nu, rond 3 och du står 1-1. Filma inte det här, jag tänker. Jag redan filmat. Han måste tänka. Jo, vänta! Okej, vänta. Jag måste klippa. Okej. Nu kör jag, Edvin! Nu kör han igen. Teckning 3. Oj. Kan du börja? Teknik 4. My god! Nej! Oj, det där var svårt. Ja, det svår. Där var... Okej! Danish tur! Okej, då har vi en vinnare. Nu har vi resultat. Och vinnaren är... Edvin! Ja, vänta! Edvin! Så stort, men... ja. Och den vinnaren var ju Edvin. Och är du glad? Nej, ibland kan Danish vinna också. Tack. Men vi tyckte det här var kanske inte... Alltså, vi vet att Edvin är bättre, eller ni kanske vet för ni känner oss. Eller något sånt, jag vet inte exakt, men... Subscriba, gilla och gärna skriv kommentarer. Kommentera. Hej då! Bye bye!